Det är dags att leta fram lite tidslös kunskap. Det är nämligen från boken The Outsiders. Där åtta okonventionella vd har studerats. Och där man har försökt liksom plocka ut vad är det är som ge gemenar dem i deras framgångssaga. Och det här är ingen vanlig liksom, managementbok där man försöker peppa VDer till att bli bättre, bättre människor, bygga kulturer och så vidare. Utan det här handlar helt och hållet om de VDer som har skapat allra högst per aktievärde. Så det är inte nödvändigtvis de som har byggt störst bolag eller haft starkast aktiekursutveckling men genom nyemissioner där man har dilutat, så att säga per share value. Utan här har man fokuserat då över lång tid per aktievärde. Och, eh, <coughs> den här boken har ju fått ganska mycket hyllningar. Warren Buffett, säger att den är en av hans topp eh, read and recommend list. Bill Ackman, en annan känd investerare, rekommenderar den. Kom ut 2012 och jag skulle säga är redan nu nästan en tidslös klassiker. Och Här har jag plockat ut fem stycken nuggets från boken, men jag hoppas verkligen att du faktiskt tar och läser den. För den är inte särskilt svår. Den är inte som vanliga amerikanska böcker som är tok, tjocka och långa, utan typ 200 sidor. Men väldigt, väldigt packad med mycket matnyttig kunskap för oss investerare. Hur man kan hitta de här VDerna. För det finns givetvis fler än de här åtta, och en del av de åtta är ju historiska över större delen av 1900-talet, så några av dem är inte ännu vid liv. En av de åtta är ju Warren Buffett själv, med hans Berkshire Hathaway. Sen har vi Catherine Graham med Washington Post och Henry Singleton med Teledyne som några av de exempel man lyfter ut. Och om vi då ska försöka liksom förstå här, så har man alltså fokuserat på högst avkastning per aktie. Det är det som definierar en bra VD eh, över lång tid. Och det är det som alltså är aktieägarvärde. Varför det inte är liksom totala vinsten är ju för att det kan du skapa med hjälp av ökad skuldsättning, nyemissioner eller på annat sätt expandera genom att man eh, späder ut de tidigare aktieägarna. Utan här är det när man har tagit de vinster man har skapat och allokerat dem rätt. Och det är just den första delen. Alltså att de här vd är nästan mer investerare än vd -er. Det är ju viktigt att driva bolaget. Det är ju vad som definierar en bra VD. Att man kan driva sitt bolag framgångsrikt. Man får det att växa. Men en exceptionell VD den är en duktig investerare. De kassaflöden som bolaget får in, att den återinvesterar dem med högsta möjliga avkastning. Och Om man hårddragde de här fem exemplen ges i boken, så kan en VD återinvestera de kassaflödena i de här fem olika sätten. Antingen då genom att återinvestera i existerande verksamhet. Den affären man bedriver idag, expandera den. Eller så kan man göra förvärv se till att växa genom att köpa upp andra företag. Eller så kan man ge en utdelning, betala ner sin skuld om man har en sådan, eller göra aktieåterköp. Och de här tre understrukna, återinvestera, förvärv och återköp, det är det boken själv trycker på. Det är det de har varit allra bäst på. Utdelning generellt sett ett ganska dåligt sätt att fördela vinsten. för Det beskattas både hos bolaget och hos den som tar emot utdelningen. så Det blir en del Medan återköp inte eh, drabbas av det. för Det är det bolaget själva köper tillbaka aktierna över börsen. Betala ner skuld. Eh, det kan ju i många fall vara bra, men över tid så har du kanske fått en högre avkastning genom att investera kapitalet än den ränta du sparar in om du amorterar ner skulden. Så Det är därför det har varit de här tre. Men det sagt, att bara göra förvärv har inte alltid funkat. utan Det ska vara rätt förvärv. Att bara återinvestera i sin befintliga verksamhet det är inte alltid bra. Det finns dålig tillväxt. utan Det handlar om att hela tiden fundera på när får man en god avkastning på det här kapitalet. Det är det som gör en exceptionell VD. Där den tänker också som en investerare. Buffett brukar själv prata om det där. Att han har blivit en bättre VD genom att tänka som en investerare. Och han har blivit en bättre investerare genom att tänka som en VD. De går ganska hand i hand. Båda är viktiga. Men att framförallt kunna investera är det som gör en exceptionell VD. Sen nummer två tänka långsiktigt. Och tänka långsiktigt per aktie. Att hela tiden både respektera sina befintliga aktieägare och sina nya. Och sina historiska. Och fokusera på kassaflöden snarare än vinsten på sista raden. För vinsten på sista raden den kan ju innehålla, om du kollar i resultaträkningen... Den innehåller ju delvis avskrivningar, nedskrivningar, skatt och så vidare. Och ofta kan ju bolaget använda... Kassaflödet ligger ju en bit upp där och den kan den använda mycket mer effektivt. Exempel på det här, ett riktigt bra exempel är ju Amazon. Det tar man inte upp i boken vad jag minns i alla fall. Men Amazon har ju länge fokuserat på att återinvestera kassaflöden. Då var ju marginalerna ganska små tills dess att man ville liksom slå om och visa på högre marginaler. Men man hela tiden återinvesterade kassaflödet. Och Det var det som byggde hela framgångssagan Amazon. Så att långsiktighet, uttjatat men det är ett sånt viktigt att man har långsiktigt mindset och hela tiden tänker på att återinvestera de där kassaflödena. Och en, visa på en villighet att både expandera och krympa. Och Framförallt läggs det lite vikt på just det här med att krympa. Det är rätt många VD'ar som vill bygga imperium. Som Hela tiden tänker större, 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 är bättre. Och större kan vara bättre, men större kan också vara sämre om man nu växer genom eh, kanske allt för mycket nya emissioner utan att det balanserar ut mot de gamla aktieägarna. Eller man växer med för mycket skuld som sen kommer att bita en längre fram. Och I vissa fall, då, om du har verksamhetsben som inte är lönsamma att man då som vd vågar avveckla dem. Det krävs ganska mycket mod att våga bli mindre. Och Det är framförallt allt det då som gör de här åtta att de sticker ut lite. De har vågat bli mindre när andra bara sett expansion, expansion. Och sen en sak som väldigt många trycker på. Decentraliserad organisation. Alltså att det finns inte allt för mycket människor, inte allt för många hierarkier, mellanchefer på mellanchefer som alla ska tycka till och ta beslut. Utan att låta den entreprenöriella andan få frodas i företaget. Att de som är allra närmast kund får vara med och fatta beslut. De har allra bäst koll på verksamheten och fattar oftast, om de har bra incitament, goda beslut för företaget. Vilket i sin tur skapar ju aktieägarvärden. Så decentraliserad organisation. Platta hierarkier och där man då ger faktiskt beslutsmöjlighet till de enskilda medarbetarna och ger dem möjlighet att fatta bra beslut. Decentralis den decentraliserad organisation men centraliserad kapitalallokering. Buffett säger det kanske bäst själv. Under Berkshire Hathaway –så har han någonstans 400 000 plus anställda. Men i Omaha, där Berkshire Hathaway har huvudkontoret där sitter det ungefär 30 stycken. 30-40 anställda. Och Buffett själv trots sin ålder, är fortfarande en av de högst ansvariga för all typ av investeringsverksamhet. Hur ska vi allokera kapitalet framåt? Så att Se till att du som VD och de i det toppskiktet är de som beslutar om hur kapitalet ska allokeras. Men hur verksamheten ska drivas, det får gärna vara decentraliserat. Ofta blir det ju att många VDR vill ha en inblick i allting och vill vara med i allting och tycka till och bestämma. Eh, och Det är svårt att hinna med, man har bara 24 timmar. Eh, så att Se till att besluta om kapitalallokeringen men låta affärsbesluten ske där de som är närmast kund och, och känner kunden bäst, att de får ta besluten. Och sen självständiga tänkare. Den här är ju lite mer vag. Ja, men det handlar väl framförallt om att man letar efter VDR som vågar tänka lite annorlunda. Nu är inte alltid så att annorlunda är bra. Men att de vågar gå lite motvalls. När alla andra bromsar, då vågar de här gasa. Igenom sämre perioder, att man vågar satsa, göra kanske ganska kaxiga förvärv. Eller på annat sätt expandera verksamheten. Och sen när det är väldigt mycket eh, goda tider. Alla ska hålla på med en och samma sak. Då vågar de här ta ett steg tillbaka. Vågar bromsa när alla andra gasar. Det här är ju svårt att hitta. Eh, för det är klart att liksom, Både svenska ekonomin och globala ekonomin, allting är sammanslutet. Vd'ar, lyssnar på andra vd'ar. Man måste ge ut sina kvartalsrapporteringar och, och man måste hela tiden förhålla sig till analytiker och investerare. Men man vill hitta individer med mycket Eh, eh, vad ska man säga? De vågar tänka till. Vågar vara lite annorlunda, men framför allt ha integritet. Det är ordet jag letar efter. Det var det man också tryckte ganska mycket på i boken. Eh, vder som har en hög integritet, vet vad de står för, vågar tänka långsiktigt och kanske inte alltid agerar precis som alla andra gör. Och sist men inte minst, alla de här åtta vderna har någon gång åtminstone gjort ett riktigt, riktigt stort och viktigt förvärv för att ta det här vidare. Med det sagt, det kanske inte är så att alla framgångsrika vdar måste göra förvärv. Men det är ändå ett av sätten att allokera kapitalet, vinsterna som skapas i bolaget. Och Riktigt riktigt bra förvärv kan ju möjliggöra att man öppnar upp eh, liksom verksamheten på nya marknader eller i, i nya affärsben och därmed skapar ytterligare tillväxtmöjligheter. Men bara göra förvärv. Eh, och alla förvärv kommer inte bli framgångsrika. En del kommer bli dåliga över en tid innan de sen faktiskt spelar ut sig. Och, och mycket handlar då om att man har tålamod. tålamod när det går emot och sen vågar då vara modig och ta de här riktigt, riktigt kaxiga förvärven när de öppnar upp sig. Den här typiska no-brainer investeringen. Som i efterhand var helt självklar, men där och då eh, så säger deras magkänsla någonstans att det här, eh, det här är ett viktigt steg att ta. Det här är fem stycken punkter som boken förs själv försökte sammanfatta. Nu har jag försökt delge dem på svenska. Jag tror inte att jag få fångade liksom allt och andemeningen, men i alla fall en summering av det. Min uppmaning är ju verkligen att du ska läsa den här boken. för Den kommer att göra dig till en bättre investerare. Är du vd för ett bolag då har du minst lika stor nytta av att läsa den. också. Men vi som investerare för att just leta upp de här enastående vd-arna som skapar mycket aktieägarvärde. Den ger många bra tips och idéer för det. Och som medskick till dig, nu när det ändå är lite sommar, har du fler böcker du skulle vilja att jag gör en sammanfattning av? Dela gärna det i kommentarsfältet nedan, så ska vi se om jag inte kan göra det lite längre fram. Eller om du bara har ett bra boktips som du vill dela med dig av till alla andra tittare, så släng in det också. Med det sagt, lycka till med investeringarna så ses vi framöver.